tilstand. Du må ikke forlade det svedenborgske rum. Og svar mig så, Emma. Bongo. Der kommer krogen. Shit! Nej. Det är lika dumt för dig som för mig. Jag får din tarm ut. Det är uppfattat. Man tvingar den till att äta dem själv. Man tackar. För satan. Vad är det? Det är ett mycket gammalt alarmsystem. Bare bevæger sig meget langsomt, så går det ikke i gang. Jeg skal nok få fat på dig. Svensker! Långsamt, sagde det. Om du rör dig långsamt, så kan jag röra mig långsamt. Jeg ønsker dem alle en rigtig god aften, og forresten skulle de drage sig riget igen og ønske på ny og bruge lidt tid sammen med os, så vær vel beredt på at tage det gode med det onde.